resa ovan och under jord till Stockholm och Göteborg till människor och miljöer i och kring rockvärlden. EFM är tillbaks igen. Vi ska pejla läget här fram till 11. Och ni får ursäkta om det blir lite strul i sändningen, för vi har kameror i ryggen här. Musiken är ju helt klart påverkad av den tid vi lever. Eftersom ingen musik någonsin har existerat i ett vakuum. Jag vore ju en åsna om jag skulle försöka förneka då att jag inte blev påverkad av den tid man lever i. Va? För trots allt då så... Jag läser ju ändå tidningar, jag ser på tv, lyssnar på radio. Man ser liksom att vi leder i en postmodernistisk epok där liksom det moderna projektets utopi är död. Och det rationella förnuftet, det som liksom söker sig framåt mot ett bestämt mål. Mot en bestämd och liksom stor gemensam dröm, att det skulle vara passerat. Det är förbannat jävla tråkigt liv egentligen som man lever. Och då gäller det att göra det bästa av det hela. Inbillar jag mig. Och då tror jag att man måste ta en hel del saker med jävligt stor portion med humor. Jag tycker att man ska konfronteras med det som man är rädd för. Och jag tror att många ungdomar tycker att jag är fruktansvärt löjlig. Och klagar så här, men jag tycker att det är bättre att ta lite skit än att bara bli klappad hela tiden. Om man vill utvecklas och så. Och jag lever ju i det här samhället som jag tycker håller på att falla sönder. De mest ärligaste intentioner blir till slut en sorts brott. It begins with a blessing, but it ends with a curse. Making life easy by making it worse. Det är så. Människan skapar sitt eget lidande, sitt eget purgatorium. Flowers of evil. Jag tror inte jag har någon bestämd föreställning om vart vi är på väg faktiskt. Just wonder inside, outside roads, minutes pass, the hours go. Dogs of doom is here to pick flowers of evil. And even in your own home, you're no longer so alone. Scanners that you can see, flowers of evil. Oh,
past when the inside outside grows. The minutes pass, the hours go. Dogs of doom is here to pick flowers of evil. And even in your own home, you're no longer so alone. The scanners that you can see the flowers of evil. Rockmusik är ju så kolossalt mycket. Det är ju någonting som har liksom, inte bara det att den låter på så många olika sätt, att det finns så många musikaliska traditioner närvarande i rockmusiken. Det finns ju också ett par generationer närvarande i rockmusiken vid det här laget. Jag menar, jag är 47 och tillhör då rockpubliken, va? Och sen finns det liksom då 13-åringar som tillhör rockpubliken, och rockmusiken är inte längre en generationssak på det viset att den tillhör en generation, den tillhör flera generationer. Rockmusiken och rockkulturen är ett av de få ställen i vårt samhälle där liksom en massa olika saker möts. Konst och politik och sexualitet och, ja, som du säger, droger och realism och poesi och olika generationer. Alltihopa kan liksom blandas här på ett sätt som det aldrig gör annars nästan. Annars är liksom det så oerhört åtskilt. Det är en bruksmusik, det är en brukskultur som liksom speglar saker som händer, men också kastar sina spegelbilder tillbaka på det som händer och påverkar det som händer. Den representerar någonting som är något slags dionysiskt element i vår kultur. Också någonting farligt, någonting som också står nära både utopin, drömmen, gemenskapen, men också står nära liksom självdestruktion, död, en oerhörd ensamhet. Vad det är. Musiksituationen är väldigt stimulerande i den här stan. Jag tycker den är väldigt, väldigt laddad och har stora, stora möjligheter. Och det finns underbara musiker som är ganska breda alltså, i sitt sätt att uttrycka sig. Och jämt och sen kan det bildas nya konstellationer av olika bandmedlemmar som kan bara förenas hur och när som helst egentligen. Jag vet inte, om jag bara utgår från den tiden som vi har när vi arbetat tillsammans med de musikerna, så har vi alltså tillsammans lyckats att skapa helt enkelt en situation som ger stor möjlighet till kreativitet, och med tanke på oss så har vi nu kommit så pass långt att vi kan hjälpa den musiken att nå ut, och det är också ganska stimulerande. Alla människor är ganska unika i sitt sätt, och så jag tror också att jag tror inte på en standard rock and roll, utan jag tycker att var och en har sitt eget sätt att uttrycka sig och förmedla sina egna känslor. Så jag tror inte på band som låter som andra, eller man ska inte eftersträva det i alla fall, utan var och en har sin absoluta unika
egna sättet. Kan det vara ett svar? Som jag inte kan styra överhuvudtaget. Utan det är bara hoppas på, det är bara liksom att öppna spelen och låt, liksom hoppas på att det händer något i stort sett. Jag har stått på scenen och haft 42 graders feber till och med och gjort kanske de bästa grejerna. Det är liksom i själva det ögonblicket då man tror att det här är det sista ansträngningen som går in. Det här är liksom den sista reserven man har i kroppen. Det här är det sista ögonblicket av medvetenhet i det här livet. Man känner liksom hur döden väller omkring en som en sorts vante så här. Men just då liksom. Det ska vara roligt, det ska kännas roligt, men det ska också kännas som att man på något sätt gör en liten revolt. Så. För det är det enda sättet att överleva i stort sett. Man måste göra, man gör ju revolter hela tiden. Revolter mot sina föräldrar. Eller mot andra former av överhet. Som är väldigt självdestruktiva. De är där av ren protest liksom. För att folk säger åt dem att sådär får du inte liksom, behandla dig själv och din kropp. Och de måste visa lite respekt för dig själv och Gud. Det självdestruktiva fungerar mer som en fågelfenix-syndrom liksom. Det är fågeln som förbränner sig själv vart 100 år för att återuppstå på nytt i askan. På något sätt så fungerar det på det sättet. Varje gång man är
förbrännande självdestruktiv. Eller försöker förbränna sin kropp eller sitt mind, sitt själv. Så istället för att man dör så lever man istället. Det är just då man lever. Och det är liksom ju närmare döden man söker sig desto mer i livet är man. In the midst of life we are in death. Det måste alltså också vara tvärtom. So he can come to daddy. Legs are linked, it's coming toe. You call it crocodile candy. Croc red fur, it's all I can say. Croc red fur, it's all I can say. This time again, looks like leather, smells like those. I don't see this clear enough to think. Croc red fur, it's only the way. Croc red fur, it's all I can say. Vad ska man säga, jag har inte mycket att säga så att säga, varken i texter eller musik, utan vi gör det vi gör, va. Framkalla känslor, helt enkelt. Som person också tror jag det är rätt ointressant att säga vad jag känner, så att säga. Det tror jag. Sig i just det här rastlösa och lite frustrerade, tror jag. Det känns väldigt... Vi gör inte så mycket på fritiden, allvarligt talat. Man sitter där och hänger och så... Sen när man spelar så kommer det till uttryck att man måste få gjort någonting. Och då blir det ju den musiken vi gör. Så känner jag det, i alla fall personligen. Jag vet inte om man kan tala för de andra, men så är det för mig. Det vi bor i, så att säga, det vi ser. Absurd tillvaro. Lite
Ganska komisk ändå. I all misär. Om vi ska vara svartsynta. Tragikomiskt kan man säga. Ja. Det är en ganska orolig tid i alla fall. Det har det väl varit alltid i och för sig också. Om man jämför hur det är i andra länder så är det ganska lugnt här ändå. Texterna, det är aktuella händelser som vi tycker är värda att ta upp. Dels personliga problem, men även mycket utav det som händer runt omkring politiskt. Inget partipolitiskt och så vidare, utan det är bara sånt vi tycker är viktigt och sånt vi vill säga någonting om. Det är inga direkta liksom röda trådar, fasta linjer i det hela, utan det är, vi sjunger om det vi tycker är bra och vi sjunger om det vi tycker är för jävligt. Sen får det vara, ja, i princip vilket ämne som helst. Warm affection in cold wars. Living on each side of the wall. Say our love will never last. Well, passion is fuel, burning fast. To know death not to, you have to fight like
klart att, man gör så att säga inte revolution med rockmusik. Va? Det. Men i vissa liksom olika situationer när det finns liksom starka spänningar i samhället och någonting formerar sig som motsättningar och gemenskaper, så kan musiken fungera som en slags kulturell spjutspets, va? Som en symbol. Det här handlar naturligtvis bara ändå om en slags ungdomskultur. Det handlar inte om samhället som helhet. Men i 60-talets överflödssamhälle och i det sena 70-talets krissamhälle så hade musiken för ungdomen just den där funktionen av spjutspets. Bakom den kunde man liksom formera sig, så att säga, eller gruppera sig. Med den kunde man röra sig, liksom, stöta framåt. Därför att man också upplevde på något vis att man i och för sig befann sig i någon slags gemensam situation. Men nu är det så oerhört uppsplittrat rent socialt och politiskt att riktigt den där samlande funktionen, eller den där spjutspetsfunktionen, kan den här musiken inte ha idag, tror jag. Vad tycker du om ungdomsvåld? Ja, det är dåligt. Vad tycker du om musik? Det är bra. Vad menar du med det? Jo, det finns ju olika typer av musik och det är väl bra att man kan lyssna på det. Vad tycker du om Herr Panik? Vet jag inte vem det är. Vad tycker du om Lasagne? Vet inte heller vem det är. Nej, jag visste inte vem det var, men inte Herr Panik heller. Men det var Herr Panik som hade ett kort gästspel här och körde sina avgrundslåtar. Han står fortfarande kvar här och ylar. Och ni kan ju också ringa hit och terra oss, som sagt. Och det gör ni alltså på 777 1460 eller 777 4840. Eller skicka brev, dikter och synpunkter. Synpunkter på program kan ni skicka till EFMD, box 371-3701. Med rockmusik i Sverige idag, i alla fall den typ av musik som In the Colon Age håller på med, så måste man vara en jävligt stor cyniker. Att man orkar hålla på och spela det, vår typ av rockmusik, när man ser vilken typ av musik som ligger på listorna. Jag menar, i Sverige, vad är det som toppar listorna? Prinsessan Stephanie toppar listorna. Man måste vara cyniker varje söndagsmorgon när man hör då svensktoppen. Varje gång man ser Kikki Danielsson på tv, då måste man vara cyniker, för annars tar man sig inte fram överhuvudtaget. Alltså. Ska vi köra en intervju här som Ola gjort? Fantastiskt bra. Och det är klart bara aktuella händelser.
Vad tycker du om musik? Bra! Vad tycker du om experimentell musik? Va? Vad tycker du om Herr Panik? Panik? Jag har ingen aning vad det är. Vad tycker du om musik? Jag tycker om musik, ja. Vad tycker du om experimentell musik? Det tycker jag inte alls om. Vad tycker du om Herr Panik? Jag vet inte vad det är. Han vet inte vad det är. Jag vet inte vad det är. Eller vad? Fan, det är en hel del. Det kom ju ut i en hel scening. En hel scening, ser jag. Vad tycker du om palmutredningen? Den har gått för långt. Ja, det tyckte han, ja, men... Vad tycker vi? Ja, vad tycker vi? Vi håller oss avvaktande på den här frågan. Cynismen, det är nästan ett... Det är nödvändigt då för att ta sig igenom. Ta sig framåt. Fortsätta då, hålla på med grejer och sådär. Det är att man ska ha en stor dos cynism. Det är faktiskt ett bra hjälpmedel för att överleva. Alltså. För jag menar, är man bara tillräckligt cynisk så kan man ju acceptera liksom de mest befängda grejer. Som där till exempel med arbetstvånget som gäller. Det som finns i Sverige idag, det är en väldig rotlöshet. Va? Väldigt mycket identitetslösa människor. Och jag känner mig starkare än majoriteten eftersom jag har en identitet, jag har ett gäng eller en stam. Du kan ta ner på en sån nivå. Därför står jag säkrare än många andra människor. Och det upplevs tyvärr av många som väldigt provokativt. Talet är som det är som motsägelsefyllt, för där finns också, man säger att inom musiken finns allting, så finns det också då så att säga i de sociala politiska föreställningar, så finns också allting, för att å ena sidan har du någon slags nyliberalism och satsa på dig själv mentalitet och på alla nivåer och alla former, och å andra sidan så har du då liksom rätt många grupper som slåss för en slags tro på en gemenskap, på föreställningar om en solidaritet. När jag var ung, då var det liksom så självklart var fienden fanns någonstans. Vi var med i FNL-rörelsen och sådär. Och nu så är det dels den här subkultursaken, och sen så är det alla de här som går på walkout och satsar på sig själva som någon sorts... Man satsar på sig själv som en produkt. Såna lår ska jag ha, så ska jag programmera min dator och så. Och då sympatiserar jag mycket mer med den här typen av ungdomar som protesterar mot samhället. Även om de kanske inte på samma sätt som vi gjorde då, tycker jag, när vi var unga, vänder sig utåt. Man vet inte riktigt vem de slår emot egentligen. Man vet inte riktigt vem det är som de tycker är fienden. Om det är vi... Det kan jag undra ibland. Ja, vi har lyckats få hit här Panik i studion. Vadå Panik? Vadå Panik? Vadå Panik? Så
att han kan ju redogöra vad för låt vi ska köra. Hur lyckas göra det mästerverket? Jag vet inte vilken det är, men det är en av era höjdare. Jag vet att alla sitter ute och hoppar på nålar. Panik. Ja, jo. Det är andra. Ja, vad man vill och vill. Människor vet väl vad de vill. Men jag vet inte riktigt vad jag vill än så länge. Om man säger så, jag tycker liksom ibland man rusar iväg till jobbet. Pang. Hem. Fredag, lördag, en sup. Till jobbet. Supa. Spara lite pengar upp på semester. Ett evigt omlopp. Jag vet inte riktigt om det är rätt. Och det är därför jag går och pluggar. För att se vad det är. Och ju mer jag pluggar, ju mer avsmak får jag för det andra. Men jag menar, jag vill se om det fanns något annat här i livet. Liksom. Någon annan mening med det på något sätt. Jag menar, alla söker vi efter mening. Alla söker vi efter någon helig graal då, som vi ska uppväckas med på något sätt. Och hittar man den så ja, då är man väl lycklig. De flesta får vi gå i upp och ner. 5-7 eller vad vill säga, 7-5. Och jobba. Eller också så får man göra som du. Eller göra som andra och göra film då om man lyckas med sig och göra det de vill göra. Jag tycker så här, om jag ser unga människor, så är det dels såna här som går på workout och bodybuilding och ser sig själva som någon produkt som man ska marknadsföra. De liksom stakar ut sitt liv så där och de hatar det på något sätt. Därför att de är bara, de förstår jag mig inte på. Jag tycker att de är skrämmande. Jag var på en diktuppläsning en gång i en skola där de frågade, vad är det för nytta med dikter? Och jag tycker att man är 18 år och ställer en sån fråga. Och redan är så inriktad på ett nyttotänkande. Då är det någonting skrämmande. De här små svarta och purpurfärgade skrämmande varelserna försöker i alla fall göra någonting i grupper och så. Och skapa en egen kultur. Och det gillar jag. Och jag tar hellre lite skit från dem kan jag bli någon sorts klimakteriekvinnornas språkrör i villasamhällena. Förstår du? Mm. Jag har ändå barn som ska växa upp och bli och leva i det här samhället. Och jag vill behålla kontakten med dem. Och därför, fastän jag är skiträdd, varje gång jag går in i en sån här lokal fylld med såna här små saker som går kring och inte säger hej utan bara går rakt förbi eller skriker någonting, så blir jag så rädd så jag får livmoderframfall. Blir jag, för att jag tycker det är någonting, de går så en och en på något sätt. Om min dotter skulle bli en sån som gick på stretch out och gjorde upp en jättelång plan för sitt liv, så skulle jag vara mer orolig för henne än om hon blev en hockeyhora. Hälsa flickor, vill ni ha en hora? Hej som pojkar, är ni riktigt heta? Nej, ni är bara ful och feta! Man blir lurad av massmedia, man blir lurad av kompisar, man blir lurad av sina föräldrar. Att bli en trevlig, fin medborgare som människan egentligen inte är. Jag inbillar mig att inte människor är såna. Det går inte att det finns
massa lagar som säger att så här och så här får ni göra. Eller att man har ett partiprogram som säger att så här ska vi vara. Och vi ska vara så fina och att vi ska älska vår nästa. Eller någonting annat. Man kan inte vara sån. Jag inbillar mig att ingen människa kan vara sån. Jag vet inte, jag inbillar mig att... Ja, massor med människor går och förtränger en jävla massa saker. Och går med massa inneboende aggressioner och... massor med skit. Jag kommer från ett småborgerligt hem. Och jag är uppfostrad att bli tråkmåns. Det är ju skitjobbigt att hålla på och jobba med den biten hela tiden. Det upptäckte man att det var inte alls vad jag tyckte verkade roligt. Vad det handlar om tycker jag det är ganska roligt. Det var fel där. Tämligen trist på något sätt. Jag bryr mig inte, men om man säger så här då, att politiken i Sverige den har lyckats jävligt bra. Fruktansvärt bra tror jag jämfört med massa länder. För de har lyckats hålla människorna jävligt lugna och lyckats ge dem jobb, mat, allting då. Så att från partisynpunkt där partiet sitter så har de lyckats jävligt bra. Men hur vi som människor har blivit i den här miljön, det är väl mindre bra. Men det vet jag inte hur man ska göra något åt. För det är så... Jag skulle aldrig vilja bli politiker. Jag skulle aldrig klara av det. För att det näsla upp den här allting då, om man nu ska ändra på allt det gör man inte på en dag. Man kan se på dagens Sverige hur massa olika aspekter. Man kan se hur den... Titta på den ekonomiska utvecklingen. Man kan titta på just den här liksom... Delvis... söndervittrande samhällsmoralen och liksom solidaritetskänslan, vilket jag tycker är oroväckande. Man kan liksom titta på klipparekonomi och handlar om å ena sidan om de här liksom de här klipparna på börsen, så handlar det å andra sidan om att vinna på lotto och att vinna på liksom ena nya tipsformen efter den andra och att göra om hela samhället är liksom ett jättelikt tombola. Det finns fortfarande stora ekonomiska skillnader, men den största skillnaden är egentligen mellan människor är tillgång till information. Om jag menar, det är en stor skillnad på att vara hänvisad till att läsa Aftonbladet och att dessutom kanske köpa någon utländsk tidning och göra såna där saker. Va? Det är någonting att media missbrukar sin nya maktposition. Det blir väldigt svårt att veta vad verkligheten består av. What do you think? It cannot break. He can break. Låt höra om oss. Alla vi som har AIDS. Sjukdomar.
Thank you very much for the cordial welcome in Sweden. And first of all, I would like to shake hands with Mr. Christian Vigard, who was the organizer and to whom we are very grateful for everything. We would like to express our gratitude to the president of the Photographic Union of Sweden, to Mr. Adolfsson, for the wonderful party and for the hospitality we enjoyed here in Sweden. Lyssna, det är jag, Evalina, slaktardottern, Hockey-Håans vän. Jag är stolt att presentera en del med Gunnar Bäckman, med Herr Kamp, Jan-Ras Svensson, Autolund, Malmström. Det klimat vi har ju i Sverige idag, va? Där det i stort sett inte finns några ideologier som gäller längre, har gjort det att istället då för att folk formulerar så här, att ena gruppen säger ja, det beror på dem att kapitalägarna och så vidare, de utövar genom sin makt och ett förtryck gentemot oss, därför riktar vi vårt våld mot dem. Va? I Sverige finns det inget utrymme då att formulera sådana saker. Va? För att här blir, men vad fan, han var ful, alltså. Han skulle ha en propp. Alltså. Det har blivit sådana argument som gäller. Men jag tror i alla fall i 50-60% alltså, så föds våld ur en jävla frustration över sin egen situation. Och när folk visar att de blir arga, då är det på sådana här saker som klottret i tunnelbanan. Som kan då få den demokratiska svensken att liksom förordade och offentliga spöstraff och dylikt. Och det är inget skämt alltså. Anders Wall eller någon sån där kanske man gärna skulle vilja slå ner eller pränta in lite vett, hur vi lära honom en läxa, spika upp han på ett kors eller någonting och berätta för vad han är för jävla skithög egentligen. Men det är ju sällan man kommer i såna situationer. Istället blir väl någon jävel som man anser ha snott ens öl ifrån en eller något liknande som här. Och det är antagligen samma person som en själv. Lyssna, det är jag, Evalina, slaktardottern, Hockey-Håans vän. Jag är stolt att presentera en dejt med Gunnar Bäckman, med Herr Kranz, Jan-Ras Svensson, Autolunch, Malmström. Och jag ska falla i logo. En liten vin, en hälsning, en hårgubbe. Ett skönt organ, Barbies universum, med blod och kex.
det är ett samhälle där det är väldigt lätt att distrahera sig och att, att fly från sin egen ångest. Men det, man kan trycka på en knapp så får man sensuellens ångest istället. Och, så. Och det där tror jag är väldigt farligt. Folk orkar inte med att vara så ledsna som de borde vara. Men jag undrar ofta så hur det kommer sig att inte fler människor tar livet av sig. Väldigt mycket då upprördhet över det så kallade klotter till tunnelbanan. Enligt min mening något obefogad upprördhet. Men vad som är intressant är det kanske att se att vad unga människor idag har att säga. När de så att säga vill manifestera sig själv, både sig själva och sin gemenskap med sina likar, sina vänner. Så är det någon slags tecken som representerar dem själva. Det är liksom bara en bokstavskombination, en sifferkombination, och du kan knappt ens tyda bokstäverna. Där är då liksom, ja, om du tar liksom, låt oss säga ett klottret 1970 då det stod USA ut ur Vietnam liksom, överallt, eller nästan lika ofta som det nu står SIP eller någonting annat. Det finns inte så mycket annat just nu att, så att säga, inte så mycket annan medvetenhet för de här unga då att fästa på väggarna annat än sitt eget bomärke. Någon annan formulerbar tillhörighet finns det inte. Sen arbetarklassen fick ekonomiska resurser så tog de borgerlighetens avarter istället för deras tillgångar. Nämligen tillgång till kunskap, till språk framförallt. Förmåga att uttrycka känslor i ord. Och om jag kan intressera några unga människor för något annat, det behöver inte vara mina dikter. Men för sånt så tycker jag att då har jag varit en hjältinna. För det har ju inte skolan gjort och det har inte föräldrarna gjort. Och det har inte... Jag tror ändå att jag har någonting att tillföra dem. Nämligen att jag är bra på att skriva och bra på att använda språket. Och man måste ha ett språk om man ska göra uppror. Var fruktansvärt. 60-talet var fruktansvärt. 70-talet var fruktansvärt. 80-talet är säkert lika dåligt som 90-talet kommer att bli också. Jag vet inte. Dåligt och dåligt, det där beror på hur man ser det. Först och främst så brukar man ofta se det negativt. Och då blir det att det är för jävligt. Allting är skit. Men det måste man kanske göra för att kunna få distans till det. Och sedan kunna säga liksom att men allting i själva verket är jävligt bra.
För jag märkte att man övertygas av sin omvärld att man mår dåligt. Jag tycker att det är väldigt otäckt, därför att klasskillnaderna är så kamouflerade, va? Och jag tror att det kommer en dag när alla de som har växt upp i Västra Flemingsberg och Alpsnära ställen kommer att bli jävligt förbannade och åka till Täby och riva det, va? Därför att Sverige är faktiskt fortfarande ett klassamhälle, och det kommer inte folk att finnas i. Som jag tycker nu, va, så tycker jag att råna en bank, det skulle fan vara en politisk aktion. Även om man så behöll stålarna själva, så skulle det vara en form av politisk aktion. För visa de här jävlarna att de inte sitter så säkert hela tiden. Va. The memory's fading.